Ja, salut, un bon goût de anu de cheval. Oui, oui. Tack för att du stod. Salut. Salut. Alla. Oui. Ooh, vinnarläget. Contains vodka drink. It is good for you. Contains a lot of vitamins. Merci no. Merci no. No, oh, okay. Oui. It's good for your hair. Oui. It's good for your hair. In my mouth. In my mouth. No hair. No. Oh, weird hair. Where's the fucking light, my friend? Back button stuck! Still a back button. See that one? Ah! Ah! Barkbotten. Ja, tack. Barkbotten. Ska jag ta den här? Barkbotten. Ja. Okej. Ja. Barkbottens dag. Hej Erik. Det är alltså du som har anordnat den här Barkbottens dag alltså. Ja, precis. Ja. Barkbottens dag. Första lördagen i juni. Det säger bara 2016 med ett streck. Ja, fast om du kollar här. Ja. Kolla här. Första lördagen i juni. Ja, men det står 9 juni i alla fall. Ja, den är flera år gammal här. Men den där jag använder för att den där skriver i och den där kommer ihåg. Ja, jo men precis. Ja, men det är inte så mycket skrivet liksom. Ja, men det är bara en dag. Nej. Fast det är egentligen sex event, men en dag. En dag som gör nu, jag tänkte. Ja, det är bara på ett dag. Det är det jag minns. Ja. Det är väl därför det här, egentligen. Ja, det är klart det är. Bara på ett dag liksom. Ja, precis. Ha, nu är det klart klockan. Ja, så berätta lite om eventet liksom. Vad är det för grej liksom? Vad hade en barkbåt liksom? Ja, barkbåt. Ja, mycket minnen. Jag minns när jag var liten. Kärleksforsen. Ja, jag kom ifrån en liten småstad. Såg en barkbåt. Kände att det här är någonting som jag vill bygga vidare på. Nej. Lite svårt att greppa egentligen, men... Ja, det fanns mycket bark där jag växte upp. Jag lärde mig aldrig att bygga barkbåt, men nu är vuxen ålder känner jag att det här vill lära ut de som är yngre. Det här är något viktigt. Det är ganska avancerat att bygga en barkbåt, eller? Nej. Vi köpte några böcker. Sen gick det ganska lätt. Ja, rulla pinnen i barken, göra segel. Sen var det ju utformningen av seglet som viktigt. Mm. Berätta. Ja, det var vissa flaskor. Åbro, de har väldigt bra utformning för att göra segel. Det är mellanölen eller?
Nja, kan man säga, men det tyvärr lite starkare än man tror. Och Blå 73, det är de som jag seglarna. De andra är lite vekare, tror jag. Men de andra seglen håller inte liksom i trycket? Nej, vi testar. Tyvärr, det här är som enda som funkat hittills. Funkar bra, funkar väldigt bra. Okej. Så att Åbro 7-3, det är... Ja. Bra seger helt enkelt för barkbåtar. Ja, precis. Ja. Är det något du rekommenderar till andra barkbåtarbyggare som inte hann med på den här dagen, så att säga? Ja, för all framtid. Bara Åbro. Samla Åbro-etiketter. Ta lite tid, men kan vara till innan. Ja. För att det gick bra för oss. Ja. Hur bra gick det? Det är svårt att säga, men det gick förbannat bra faktiskt. Ja, vi har tänkt tillbaka på det. Ja, det var goda tider. Goda tider. Goda tider. Det funkar seglarna? Funkar det att jag hoppas? Nej, det är med åkte på kartan. Fan, men god barkbåt hos alla. Ja, okej. Okay, ja. Var det mycket planering alltså inför den här eventet eller? Mycket planering. Det var jag och min kompis Jonas som växte upp tillsammans. Båda väldigt frälsta i barkbåtar. Ja, vi hade storslagna planer. Vi hade kommit på många bra ställen, sådana barkbåtar. Enda problemet var... Vi har aldrig varit ute nyktra förut. Någonsin. Aldrig någonsin? Nej, aldrig någonsin. Nej. Så att vi var tvungna att dricka 100 öl innan vi gick ut. Nej. Och sen började vi hitta rätt. Men vi var jävligt noga med att inte förstöra någonting ute. Vi skulle ta vara på miljön. Nej. Bara ta bark som har ramlat av från terren naturligt. Ja, det är väldigt viktigt nu för tiden. Jag tänkte exakt, att det ekologiskt. Det var det jag tänkte på. Typ alla festivaler så är det liksom. No trash policy och sådär liksom. Ja, så tror jag först. Men okej, okay. Ja. Nej, men precis. No trash. Det var det jag gjorde. Så att... Bara liksom plocka det som hade fallit av. Tog väldigt lång tid med vissa ställena. Ja. Ja. Ta det väldigt lugnt. Hyfsat nyktert. Några oberoende svunna för att komma ihåg, men ja, 100 som sagt, ja, inte mer. När du nämnde 100, det tycker jag är ganska så här, många oberoende 73 för att bara gå och samla lite bark. Man får tänka på liksom BPT, det är det som är viktiga i den här frågan. Utan oberoende skulle det aldrig gått, så att vi var verkligen tvungna att så, köra på. Komma tillbaka till liksom, där vi var nu, vissa ställena. Lite svårt att beskriva, men jag tror ändå att ja, vi hittar verkligen schyssta miljön. Det tog några timmar att gå ut, men jag tror att det var liksom fint. Du nämnde något begrepp, BPT. Barkbetimme. Ja, alltså det var det som var viktigast. Jag får förklara lite. Vad menar du med bark per timme liksom? Vi hade ju inte många timmar på oss. 100 tvungna att effektivisera. Tvungna att samla så mycket bark kunde per timme. Tänk att vi hade kanske 4 timmar på oss. Det är inte jättemycket tid att samla bark. Sen så slår det till 7-3, tar över. Ja, gamla vanliga. Så bara per timme var viktigt. Hur gick det upp med miljötänket då liksom? Det gick jättebra, vi fick flera kassar. Jag är helt säker på att vi gjorde det legitimt. Det är ingen snack om saken. Det var ingen som förstörde sig eller någonting sånt liksom? Nej, absolut inte. Vi var väldigt noga med det, som sagt. Ja, det är bra. Det låter jävligt bra faktiskt. Lilla upp i träden helt enkelt. Helt hållet liksom. Det var bara bark, eller markfint så att säga. Ja, nej, inget levande. Vad tror du?
Nej, nej, inget levande. Väldigt noga med det. Jag menar, jag har ju ganska mycket bilder på när liksom, du och Jonas går och sparkar på träd liksom, och ändå tycker jag, ifall du ser paralleller så är det liksom lite hat mot träden jag ser på mina bilder. Nej, men det var inte träden. Nej, det var inga träd var det inte. Det var andra grejer då. Det var människor. Det var människor. Ja, kanske. Nej, men det har nog inte hänt, tror jag inte. Jag tror att du blandar ihop saker nu. Nej, men det syns ju ganska tydligt på bilden att ni liksom är i skogen och skriker BPT för det här betyder att typ sliter från träd och sånt där liksom. Hur förklarar du det med ett miljötänk som sitter och pratar om nu? Jag tror du tänker på Drakens dag. Annan människa. Annan människa? Ja. Måste vara, får se nu. Så Drakens dag är alltså ingenting med att du och Jonas går omkring i skogen och sparkar på träd liksom? Jag kan inte förstå var du får de här historierna ifrån. Det där är taget i luft. Är det så? Ja. Mm. Nej, vi är väldigt noga med det här, som sagt. Jag skulle se de där bilderna när du säger påstå att du har, alltså. Men det är säkert mina faktkollare som... Ja, kan du inte visa lite bilder? Kan du inte lämna kvar lite originalbilder så kan jag liksom kolla igenom för att jag... Mm. Nej, det där känner jag inte nej, alls. Nej, så gör jag inte. Nej, precis. Jag säger det. Det bara står här och ljuger upp historier. Det är klassiskt skönhetsknep för att försöka få en och fel säga. Och... Ja, det är inte det du säger helt enkelt. Ja, försöker de vrida bilderna av mig och nej, jag tycker inte det. Det är lite konstigt. När jag väl bjuder in dig och hur många liksom får vara här delaktiga. Det är inte många journalister jag liksom bjuder in. Det är just för att du försökt liksom... Ja, tilltalen på något vis. Så att, jag tror du förstod vad jag menar, men nej, jag började bli tveksam. Nej, förlåt, det var mitt misstag. Ja. Jag gick lite så här... Ja, du sa till Åbro, så kommer du hit. Jag gick out of line in my research. Jag tänkte att det är uppenbarligen så har jag tagit fel i min research. Och jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Research, du kommer hit och inte vet vad BPT är. Det känns inte så riktigt... Det känns som ett skämt av det här. Det här är allvar för ganska många människor nu. Ja, det här är någonting som är årligt återkommande. Jag tror inte du liksom förstår storheten av vad det här kommer kunna bli om några generationer kanske. Fyra generationer kanske. Och det var inte 40 år menar du liksom? Jo, bra har ju funnits i... Ja, det står ju här någonstans att det är ganska många generationer. Ja. Så jag tror att det här kan ju följa med. Ja, men det tror jag med liksom. Det är därför jag är liksom. Jag menar liksom inte att vara disrespekt för det eller någonting. Liksom. Jag menar bara, försöker bara få alla fakta rätt. Men uppenbarligen, jag märker att det liksom blir... Nej, men fakta, det är riktigt, riktigt. Jag vill bara syna dina fakta. Då tror jag det kommer. Ja, men det är bra. Det är bra. Barkbåten. Barkbåtens dag. Mitt liv är ett skämt. Fy
firar att det är helg med att ha ljuset tänt. Jag spelas inte längre på svenska timmen. Vill testa heroin men jag har inte pengar till det. Hur fan kan ingen mat bli så jävla mycket spy? Jag har lovat att ta mitt liv varje nyår. Peter står och flinar i sin jävla jacka när jag sitter här med den här torra jävla mackan. Jag är punk för man blir inte rik på att vara en sån som testar mediciner. Så vill du göra en fet komedi så borde du köpa rättigheterna till mitt liv. Mitt liv, ditt liv, en skillnad har vi. Du mår bra, jag vill dö konstant. Mitt liv, ditt liv, jämför dem kompis. Peter är skit men jag vill ändå vara som han. Pengar lär in som det ska. Det går sådär nu. Alla lever stort utom jag. Det går sådär nu. Så jag säljer piller till barn. Det går sådär nu, det går sådär nu. Kompis sådär nu. Rök upp sista tar jag. Det går sådär nu. Ge mig lite pengar till mat. Det går sådär nu. Jag betalar räkningen snart. Det går sådär nu, det går sådär nu. Kompis sådär nu. Det var precis lagom. Man ska inte ropa hej liksom. För att jag tror det var många sidequests med barpåtens dag. Det är ganska stort. Ja, det är planerat flera år så det är klart det är stort liksom. Ja, det är många underground festivaler eller likasinnade som startar upp i olika städer. Så jag tror säkert ett par tusental som kör där runt om i landet och säkert alla länder också. Alltså, det är inte internationellt barpåtens dag? Det tror jag nog. Jag tror att det finns ju bark överallt. Så att varför inte vara barpåtens dag överallt? Ja, men det var det. Svårt att se något annat. Jag ser ingen fel i den logiken liksom. Så att. Men ja, så nu var det alltså ett gäng som gjorde det här. Liksom. Jajamän, det var sprida människor. Glada människor. Barpåtsmänniskor. De uppskattade det verkligen. En liten fråga här snabbt. Vad är en barkbåtsmänniska? Kan du definiera liksom typen av människor som... Det är någon som har koll på sitt inre. Har verkligen en vision om vad ens egen barkbåt betyder för den. En som vill sätta en barkbåt i vattnet, följa den i strömmen och sen släppa ut allt som barkbåten för med sig. Okej. Då är man en barkbåtsmänniska. Ja. Annars har man inget här att göra. Låter det som att barkbåtar är väldigt emotionellt för dig? Absolut inte. Inte? Det där är någonting du hittar på. Alltså. Nu har du tagit saker i luften. Ja, men jag tänkte på att det låter ganska passionerande och liksom, energiskt när du pratar om barkbåtar. Sådär. Men du, i själva verket så har du liksom planerat ett barkbåtsevent men egentligen ganska apatisk till eventet överhuvudtaget. Och vad det faktiskt innebär att bygga en barkbåt. Jag har ingenting med barkbåtar att göra. Inte. Men du har ju ändå planerat det här i 3 år och gjort den här dagen. Vi sitter ju här och talar liksom, du och jag. Jag förstår inte riktigt. Jag förstår hur du tänker. Ja, okej. Okay. Jag förstår fällan du försöker få mig nu. Ja, okej. Okay, Vi spelar ett spel. Journalistspelet. Okej, visst. Ja, jag är med. Ja, barkbåtstänket. Ja, visst. Fortsätt med de där barkfrågorna. Ja. Tycker inte du om barkbåtar? Ja, det är klart det är. Vi köper det. Alltså, det är klart jag tycker om barkbåtar. Ja, det är väl alla. Det är väl en solklarhet egentligen. Ja, men tack för intervjun. Är det någonting du vill tillägga? Nej, men jag tror att du har fått en bild som är kanske rättvis. Ja, men det... Hoppas det. Jag tycker att det är. Tack så jättemycket. Ja, varsågod. Jag tror inte jag behöver någon nobel faktiskt. It's good for you here. Not in my mouth. Okay. Alla är nöjda. Alla är nöjda.
förutom duschen. För duschen är gul. Vad får jag göra här? Nu, bara. Nu.